Miraculous Princess är struken. De kommer strax ur svängen. Och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där har startbilen släppt fältet. De är iväg. Snabb ut nummer 3MT Vita som jagar ledningen längre utifrån 5SCN. 3MT Vita till täten med 5SCN på utsidan galopp för nummer 6 Inilo. Nummer 5SCN har halva längdens övertag i andra spår på 3MT Vita och är på väg. Diskvalificerad nummer 6 Inilo Björn Goop. Ny ledare ur den första kurvan, nummer 5SCN. Här kommer 7 Labiumor i andra spår. Samtidigt som de är på väg upp till 500 meters passeringen, 7 Labiumor fortsätter framåt. Halvvarvet gick på 09,4. Dryga varvet kvar till mål av V75 med nummer 7 Labiumor i ledningen, följde ryggen av 5SCN. Först i andra spår, favoriten i Global Midnight, andra utvändigt 12 Jasmin Broline, tredje utvändigt 8 Turbos Sheriff, fjärde utvändigt för nummer 11 Star of Divine, sedan i femte utvändigt nummer 10 Long Island Ice Tea. Tittar vi invändigt har vi tredje invändigt för 3MT Vita, fjärde invändigt 1 Love Letter. Sedan följer på innerspår nummer 2 Letter Writing. Ledande 7 Labiumor passerar strax 1000 meter. Varvet 12,0. Nummer 7 Labiumor leder när var de inne i slutsvängen V75-1. Tar nummer 9 Global Midnight på utsidan. Där bakom i rygg på ledaren 5SCN, andra utvändigt nummer 12 Jasmin Broline. Följer sin rygg i tredje ut av nummer 8 Turbo Cheri. Vi har om 350 meter ifrån mål, halva längdens ledning för nummer 7 Labiumor på utsidan. Obesegrade i 9 starter, nummer 9 Global Midnight som går i närkamp. Klockan ringer för 7 Labiumor. 9 Global Midnight kommer i andra spår och försöker att utmana. Labiumor med halva längden till 9 Global Midnight som kommer närmare. 100 meter till linjen. Det står mellan Labiumor och Global Midnight. Invändigt med grepp har vi alltjämt nummer 7 Labiumor. Adelsson, ordningsföljd 7-9-5. Segrande Labiumor är uppfödd av Torabi Farmars i Göteborg. Ägare Helene Kiskinen och Henrik Blomberg. Tränare Helene Kiskinen, körsvän Kenneth Haugstad. Vi hälsar Labiumor, Kenneth Haugstad och hela kretsen kring henne. Hjärtligt välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning och intervju. Varsågoda. Ja, Global Midnight hade 9 raka segrar, men sen kom en OB-häst och knäppte henne på näsan. Vilken duell! Ja, det blev ett häftigt lopp och det var 2 riktigt bra hästar. Ja, men verkligen. Hur bra var Labiumor då? Nej, hon var jättebra. Jag fick öppna tufft och ja, jag kände runt sista sväng att nu finns möjligheten. Men Åkes häst red ju fantastiskt bra in till linjen, så det blev hårt. Men kan du berätta om hur dina tankar gick under loppet här? Nej, jag ville ju absolut komma först av mig och Åke. Och hon har ju visat nu på slutet att det har blivit väldigt startsnabb. Så jag laddade, men den var väldigt snabb innanför mig. Men Erik fick köra en del för att komma till ledning, så jag förstod att han skulle släppa. Och ja, det var en tuff första 500-ring, men jag fick dämpa hyggligt i hvert fall. Och ja, sen tycker jag gjorde ett fantastiskt lopp. Ja, verkligen. Så vad sa ni till varandra efter mål då? Nej, Åke sa grattis och jag sa tack. 9 raka, det hade ju bara Global Midnight, men Labiumor var bättre. Ja, idag var det, men det var ju, fick ju bättre lopp idag. Men hon är en fantastisk häst som har haft lite otur i år, tycker jag. Varit lite sjuk när de stora loppen har varit ute, men ja, det var väl en hygglig revansch nu i alla fall. Hur tacksam är du att du är första kusk på den här pärlan? Ja, det var jättekul. Det var kul när Henrik och Helene frågade mig här för ett år sedan om hon ville börja köra. Så det är bara tack att ta emot. Vad tycker du är höjdpunkten då under året för dig och Labiumor? Ja, vi har vunnit 2 British Crown-försök och tyvärr så var sjuk i semifinalen och gick inte till final, men sen satt vi fast som 4 i storkampionatet och det var lite ärgligt, men jag tycker det har varit ett bra år och det är British Crown och speciellt 2
2 V75 lopp här på hemmaplan för Henrik och Helene, det är stort. Stort grattis till dig. Tack så. Och Henrik, vad hade du för tankar under det här loppet då? Nej, vi hoppades ju bara att hon skulle vara frisk den här gången. Då vet vi att hon är bra. Men det här har man ju inte hoppats på ändå. Det är så. Vad känner du just nu? Ja, det är lycka. Mycket lycka är det. Det har gått så bra innan under året så har det strulat nu det sista. Så det är skönt att det får släppa en gång till. Vad tänkte du när startlistan kom och du såg att den där hästen med 9 raka var med i samma lopp? Självklart så, det är ju bra hästar allihop. Men vi har en bra häst också. Så vi är aldrig avsågade på förhand tycker jag. Var är Helene idag då? Hon är på 60-årskalas, hennes farsa fyller 60. Så jag får gratulera henne härifrån nu då. Hon är där istället och äter tårta och du får vara här. Ja, du ser ju hur det går då. Tror hon hade velat byta med dig nu? Tror jag säkert. Hon får ta en annan gång. Du, vad skulle du säga då om det här året då med Lavimo? Hade ni kunnat tro att det skulle gå så här bra? Nej, absolut inte. Det hade vi ju inte trott. Man hade ju förhoppningen. Men ja. Nej, vi är nöjda med det som har varit. Det har varit mycket strul och varit sjuk 4 gånger med infektioner. Och så med detta resultatet här så är vi jättenöjda nu. Vad spänner ni bågen då nästa år? Ska ni uträtta då? Nu får vi smälta detta och så får vi titta på proportioner och grejer och hur vi ska lägga upp det. Dubbla hemmasegrar här på V75. V75-mästaren och nu. Ja, det är så det ska vara. Absolut. Stort grattis. Okej, tack. Henrik Blomberg och hans sambo Helene Kiskinen är ju de som sköter om, äger och tränar Love You More som vann här på hemmaplan i V75:ans första avdelning med Kenneth Haugstad i vagnen. Här segrifierar dagens första V75-vinnare Love You More, tränad av Helene Kiskinen, körd av Kenneth Haugstad.